Ja, ytterligare en gång. I vinnarcirkeln hittar vi Örjan Kihlström. Den här gången bakom Glamorous Rain. Örjan, stort grattis. Tack, tack. Vilken kväll du artar sig till det här. Ja, helt, helt otroligt faktiskt. Ja. Du, Deborah S och Glamorous Rain duellerade i drottning Silvias pokal. Det blev lite samma idag. Ja, Deborah är ju fantastiskt bra i år och det var väl lite tur att det hade spår innanför henne idag. Men den här det var en helt annan spänst i den här också idag än det var i drottningen. Så att jag kände redan innan lopp att hon skulle säkert göra ett klart bättre lopp idag och det tycker jag att hon gjorde. Hur upplevde du körningen genom första sväng där? Ja, Stefans häst var ju väldigt snabb ut då, men ja, sen var det rätt så lugnt. Det syntes ju att han var inne på att släppa ledningen så vi kunde glida dit utan större bekymmer. Sista biten över upploppet? Ja, det bara utmanar ju hela vägen så vi fick ju köra vad vi kunde, men de vann ju säkert ändå tycker jag. Ja, härlig kväll. Stort grattis, Sörja. Tack så hjärtligt. Ska vi höra med Daniel också vad han säger efter den här storslammen. Det blev 3 stor segrar. Grattis. Ja, vilken fantastisk vecka och alltså avsluta så här med det här loppet och hela personalen är samlad och jag hoppas att de har haft sjukt kul där uppe och vi har jobbat på vi andra nere i stallet och det har gått fantastiskt bra. Jag var inte riktigt inne på att Glamour skulle vara där idag riktigt formmässigt, men Örjan sa att de kändes bättre än vad hon har gjort i år och det var ju bra för att jag hoppas att vi ska vara ännu vassare om några veckor. Kan man väl tänka sig att det blir? Ja, det ska i alla fall inte bli sämre. Du, hur upplevde du det här loppet när du tittade från sidan? Jag var mest orolig för att jag inte hann säga åt Örjan att jag hade satt på norskt första gången istället för Can't See Back. Så att det blev jätterörigt. Och sen när jag såg att han satt med en oryckt i sista sväng och böjer sig framåt, då tänkte jag att nej, nu, det här blir inte bra. Det hade kunnat vara någonting att skriva i memoarerna så småningom. Ja, men de är trygga bägge två, hästen och kusken, så att de vet ju vad det gäller. Det är racing, de vet att de är här inne för att tävla och hemma på gården så vet de att det är något helt annat och det är lugn och ro. Lite speciellt ändå att få plocka hem Pridiana sett själv. Ja, det blev jätterörigt med tanke på att jag nog inte hade ställt in mig på det innan och det kom mer som en överraskning. Francesco var ju, det var ju lite mer press det att bara en lättnad han tog sig i mål och det här var, nu är det bara glädje så att vilken dag. Och du, jag kan ju inte lämna det heller utan att prata lite om Mr. Hercules som Örjan sa springer och sover till lite i loppen också men har mycket fart i sig. Ja, han har en jäkla kapacitet och när vi får han att fatta att det är racing, för det har inte han fattat än. Han är lite åt Francesco hållet. Han vill gärna, idag har det väl varit väldigt yrt för de två att de står i samma stall. Och de är väl de två som hatar varandra mest på hela gården. Och får absolut aldrig träna tillsammans med varandra. För då letar de upp och då kan det gå riktigt illa. Så att de har nog mest stått och jävlas med varandra. Men intrycken han drog tussarna sista 30 metrarna, vad hände? Jag tänkte ju säga det, det bara exploderade. Hur kan man få ett sånt svar? Så att det visar ju lite på hur mycket han har inombords. Sover du gott i natt? Ja, men jag måste hem och sova. Tidigt imorgon kommer Ludde och Adrian och sen är det Mantorp lunchtrav. Så att nej, vi måste upp och jobba. Vi krigar på, men vi njuter lite mellan varven. Det har vi gjort utav fina uppvisningar idag, Daniel. Stort tack för det och grattis. Tack. Daniel Redén, Örjan Kihlström och Glamorous Rain vinner Prix Diana Sett.